ugnigt. Stig kommer bli galen om man ser äta varorna. Det är lugnt. Sätt upp det på kartan bara. Ulf, har du betalt för den här? Det är klart. Jag satte på kåtet. Men Ulf... Ska du ha en? Ulf, vad gör du? Va? Du tänker väl inte äta det där? Nej, men det är lugnt. Jag har lagt kåtet i kassan. Nej, nej, men du tänker väl inte äta rå kycklingfilé? Jaha, du tänker så.